Då har vinnarna klarat. Då kör vi 10 stycken till. Och det är de som kommer få komma upp och hälsa på oss. Vi kommer bjuda på lite god mat, lite företagsguidning, lite visning och lite aktiviteter runt omkring. Så att, får vi se vilka som kan få chansen att komma upp och hälsa på oss. Då kör vi. Jansson skogsavverkning. Jag var som är här. Bernt och Ingemar Eriksson har vi. Österby Gallring har vi. Då har ju varit hälsa på oss en gång. GVI skogsentreprenad. Han är här vet jag. Noretjärns skogsentreprenad av det. Samsons. Lissianis skog av det. Andreas Nilsson skog av det. ADE skog och gräv AB. Sista. Östervall skogs skogsavverkning AB. Så, då hade vi 10. Då tror jag att jag får tacka för mig och sen får vi ösa lite ikväll då. Tack så mycket.